Den här idén så kom jag på för 10 år sedan ungefär när jag köpte hus och började fundera på hur minskar man elkostnaden och elräkningen. Ett sätt är ju att minska förbrukningen, men det går ju bara till en viss punkt. Nästa steg var att försöka minska den fasta nätavgiften. När det gäller energieffektivisering har fokus länge legat på hur många kilowattimmar som har förbrukats. Men om vi ska nå ett hållbart samhälle i framtiden måste även effekttopparna planas ut. Det var precis där som ingenjör Björn Järnström la sitt fokus när han för 10 år sedan jagade lägre kostnader i sin villa. Resultatet ser vi idag i innovationsföretaget Ferroamp som utvecklar ett komplett system med strömutjämning, energilager, elbilsladdning och optimering av till exempel solcellsproduktion. Summan är såväl minskade kostnader som minskad miljöpåverkan. Det är egentligen ett väldigt flexibelt system baserat på ett likspänningsnät som har flera möjligheter där vi då kan koppla in solceller och batterier och elbilar, småskalig vindkraft. Så att vi får ett väldigt framtidssäkert system där vi enkelt kan bygga ut det vart efter behoven förändras. Det vi kommer att se närmaste åren här är en kraftigt ökad elfordonsflotta, vilket kommer att kräva krav på effektiv laddning, vilket i sin tur gör att vi kommer att se betydligt mer energilager i framtiden, både i elnätet och i fastigheter. Och det här drivs också av utbyggnaden av förnybar energi, där vi får mer volatil kraft i form av sol och vind. Och där är energilager ett bra sätt att buffra den energin, så att vi alltid har tillgång till stabil energi. Navet i systemet är Ferroamps energihubb. Det är här alla former av energieffektivisering sker. Ja, ett exempel är till exempel den här funktionen som vi kallar för strömutjämning. Det gör att medelstora fastighetsbolag kan minska den fasta nätavgiften med ungefär upp till 10 000 kronor per fastighet. Ett annat exempel är en leverans vi gör till parkeringsgarage där vi med hjälp av energilager kan minska toppeffekten från många elbilar. Så att vi då kan möjliggöra för fler bilar att laddas samtidigt. Veolia är en jätte inom energiförvaltning som förvaltar fastigheter med en total yta på mer än 10 miljoner kvadratmeter runt om i Sverige. Här jobbar man intensivt med energieffektivisering, inte minst när det gäller elen. Och där spelar Ferroamp numera en viktig roll. Ja, vi har funnit att just elanvändandet är någonting som håller på att stegra upp som en väldigt avgörande faktor för fastigheten. Och då pratar vi inte bara elenergi, utan vi pratar även effekt. Det är nämligen så att vi pratar väldigt mycket i samhället idag om hållbar utveckling, nya energikällor, vi pratar om vindkraft, solceller, vi pratar om vågkraft. Men det man hör på orden är att de fungerar bäst när det blåser och när solen lyser. Och det händer inte alltid, och framförallt inte på natten. Och då är vi beroende av den traditionella leverantören. Så effekt är viktigt. Så vi kopplar upp Ferroamp i ett antal projekt och låter det fungera som en energihubb i mitten. Att ta hand om solceller, ta hand om batterilager och ta hand om styrningen av laddstationen. Och vi jobbar inom ett projekt som heter Grow Smarter, ett EU-projekt där vi applicerar ett antal Ferroamp i olika fastigheter. Och dessutom kommer vi också att sätta en på Fryshuset här i Stockholm för att just se och använda energibesparing och framförallt effekthanteringen. I energihubben finns också en molntjänst som fångar upp viktig data i realtid och som ger möjlighet för avancerad sekund för sekundanalys. Vi samlar in väldigt mycket mätdata från fastigheterna om strömförbrukning och produktion och hur, inte bara det utan även hur energin används. Och det här datat kan då användas för energieffektivisering för att se hur man kan minska sin förbrukning. Men även att minska toppeffekten som man tar från elnätet, vilket kommer att bli dyrare och dyrare i framtiden. Vi får ett förbrukningsmönster på fastigheten och med det som basis så lär vi oss var vi ska sätta in tyngdpunkten för att nå effektreducering och nå energibesparing. Vi lär oss fastigheten.